Jag tror det är viktigt att hålla visionen levande. Ja. Men selvfølgelig så är det liksom någon grundvärdier, om man ska säga det, som handlar om hur vi kan dyrka jorden på en måte så att vi uppbygger en sund jord som så ger någon god grönsäge snarare än att leva någon god grönsäge. Alltså vi startar med jorden och så av god jord så produceras någon god grönsäge. Allt det här har varit för toppen. Det var något där. Och det är kartofflar fram till ja, du ser vannet där. Ja. Och så hela vägen där och så allt det här. Alltså, många av oss föräldrar tog ju ut där i halvfjärserna och skulle vara självförsörjande och starta kollektiv och allt sånt där. Så det är som gröna bölgen 2.0 nu. Ja. Men det är som att det är, jag vet inte, lite mer genomtänkt eller något. Det gick bara som, vi ska bara flytta från hela. Nej. Det är lite mer vilja och förändring. Men härifrån, gick från byn med en computer. Ja. Jag följde att jag gick på kompromiss med för mig när jag bodde i byn. Ja. Alltså, jag blev nöjd till att tjäna pengar så att jag kunde vara en del av det samfundet som jag egentligen gick kull i. Ja. Jag kan inte se mig själv leva något som är en reell värde. Och det är ju som, jag tränger aldrig att ställa spörsmålstegn, alltså att det jag gör är meningsfullt. Alltså det att producera med är ju på en måte alltid meningsfullt. Ja. All right, but today it's Thursday. The big exciting job today is planting. And so we're planting the pak choi. But until then we have squash, potatoes, carrots, apples and tomatoes. Then we have the onions also, the dried onions. So I think we can do 2 teams. So one start with the potatoes and one start with the carrots. So you know where the apples are? So you can just take them out and then make 42 500-gram bags. And when you deal with apples, they are very fragile. So you have to be very careful with it. Great, because we have to go up and harvest a few more of the potatoes because we don't have enough. För mig, alltså jag har varit en identitetskris över hur jag kan kanalisera min frustration över samhället i många år. För det är så många ting som jag syns det är så fakt liksom, och hur kan jag göra något? Och så blir det liksom bara att man går runt och är frustrerad och bitter. Så det, för mig var det fantastiskt att kunna se det som jag startade med Mel. Och det får vara utgångspunkten. Det är där jag kanaliserar min energi och det är där jag startar och lär oss en förändring. Alltså förra sommaren så brukade jag riktigt med tid och sen gå och skriva och tänka och snacka. Och det var hårt. Jag satt och läste många artiklar och surfade på nätet och klickade runt på olika online-kurser och sånt där. Och det syns jag var lite så svärt också. Ja. Men sen så när jag började bli så klar på vad är jag igen, alltså vilken riktning jag ska börja att ta. Ja. Så därifrån gick ut och började snacka med folk. Det är det här som jag vill börja undersöka. Mm. Så när man kommer med den energin som jag hade vid jag började att snacka om det, så är det som om ja, det är när du läste Alkemisten, så att hvis man har en dröm så är det som om hela universum arbetar för att den ska bli uppfylld hvis vi verkligen vill det. Och så följde jag verkligen att det var.
Alltså bara när jag gick ut liksom ur min lilla bobbla och sen började snacka med folk, så var det som om det var sån krafter som drog mig liksom i den riktningen som jag var igång med. Ja. Det var en väldigt kraftfull sån upplevelse. Ja. Och det var därför det var sån jag kom ut hit. Det var totalt random liksom. Ja. Ja. Det blev nödt till att gå igång först och öppna upp och snacka och vara ute och vara liksom lite aktiv. Ja. Och så kommer det. Ja. Ska vi köra till Bay? Let's go to Bay. Ja.